Här står det rör ej. Alltså din jävla måste här. Varså, när du tryck på det här. Ja, nej, du har en upp på mig, så mycket kan man säga. Nej, jag vill inte ha någon en upp eller en present. Jag vill ha pengar nu. Någon ska stå till svars. Någon ska betala mig. Och käften med det! Vänta tills jag kommer ner! Och de har stängt av de här fucking kamerorna! Vänta bara! Jag ska örfila er allihopa! Alltså lyssna, idag vi ska inte sjunga intro. Idag det blir ingen video, det blir ingen skit. För det här är inte, det här är en video vi har väntat på sedan i nej, maj, april, ja, juni. Maj. Slutet på maj. Ja, slutet på maj. För då åkte jag och Berit Badre till Fort Boyard. Fort Boyard. Och nu ska vi reagera på vårt deltagande i Fångarapporten. Vad är din känsla kring det här avsnittet? Alltså vi var ju där, så vi vet ju hur det slutade, hur det började och vad som hände mitt emellan. Men det är väldigt mycket man inte kommer ihåg. Ja, och hur det ser ut och hur gick det. Och, alltså, ja. Eller hur gick det, men jag alltså hur var det? Jag har 20 kilo sedan jag var med här. Är det sant? Jag vägde 130 kilo lite med det där. Nu väger jag 110. Åh jävlar. Det och första är... gången jag var med vägde jag 150. Så kanske nästa gång jag är med väger 99. Jävlar vad, det är otroligt. Men det är du och jag i lag. Vi är tillsammans med våra broder Linda Pira. Ja. Vill ni se mer Fångarna på fortet finns det länket i beskrivningen. TV4 Play, Simon som vanligt. Säsongens första kamp på fortet blir ingen lek. Det är blodigt allvar för komikern och artisten Anis Don Demina. Vi är det bästa laget idag för att vi är vinnarskallar. Först de höjde dig, sen de sänkte. Sen Margot Ditz. Jag ska klara det här. Jag ska inte vara en fegis. Anis har med sig kompisen Berabadre. Är det du heter? Berabadre? Jag vet inte varför jag har blivit Berabadre. Du var Berabadre också i, vad heter det, i Äg. Ja, just det. Du var också Berabadre. Ja, jag vet inte, Berabadre. Men bro, vad är det för sängkavarblick du har på den här? Vem ska du hångla med den, efter de har filmat klart? Jag vet om det här är Bachelor-finalen. Men de bad, då sa just det, de bara, se farlig ut i kameran. Ja, är det farlig? Nej, jag vet inte, fan, jag ser riktigt, nej, jag är Eye of Tiger. Det ser ut att du ska sno någons flickvän. Men jag är livrädd för höjder. Och hiphopartisten Linda Pira. Tillbaka Linda! När det gäller så gäller det. Alla är med. Alla är med. Åh, vad härligt att se er. Vilka vackra anleten här fram. Så vårt motståndarlag är alltså Daniel Paris, Margot och någon tjur jag kommer ihåg. Jo, men vad hette Anders? Han är en gammal skidåkare. Ja, men ja, exakt. Jag vill säga Anders Körensen, men sätter han inte. Nej, jag kommer inte ihåg. Ja, exakt. Han var snäll i alla fall. Ja, men han var ju otroligt duktig också. Ja. För oss. Anis, du har ju varit här förut. Ja. Hur lyckades du få med dina kompisar? Nej, men jag sa det som att det är skitroligt det här. Ja. Det är jätteläskigt. Ja, jätteläskigt. Och Daniel, du törs komma hit en gång till. Ja, gud, jag måste. Jag älskar det här stället. Men du jag var ju måste... så rädd och försiktig sist du var. Jag vet. Jag var verkligen det. Jag tänker, jag får kompensera för det idag. Det som gäller här på fortet då, det är att man måste ha 7 nycklar för att komma åt skatten i skattkammaren. Och från det att kapten Kaboom bränner av sin kanon så har man 30 minuter på sig att samla ihop så många nycklar som möjligt. Ja, och den första tävlingen, det är en duell. Båda lagarna skjuter pilbåge samtidigt och det gäller att ha fokus för man ska sätta pilarna i det vita fältet på andra sidan där. Och det lag som sätter första 3 pilarna, de har inte bara en nyckel utan 2. Har ni förstått? Ja! Underbart! Då fattar ni bågarna och ni skjuter en och en. Ja. Jag höger eller vänster hand? Höger. Men du vet inte det. Det är så. Om du skulle liksom ta tag i någonting. Jag skriver så. Kolla mig, jag håller på och förbered mig. Det var tjockt. Det här var jävligt svårt. Jag kommer ihåg typ såhär, jag vet inte om vår första pilbåge eller vad det drog. Vi höll på och skjuta ner någon kameramann till höger. Vi var riktigt skräck på det här i början. Så till höger än. Ja, är ni beredda? Ja! Spänn bågarna! Stopp och belägg! Kapten Kaboom håller på att slita av sig. Det var fett också att Peter Stormare var... Ja, vi visste inte att det var han. Nej, det var fett. Var det in i det här du gunde? Jo. Att tjuvstarta, nej, va? Nej, nej, nej. Den tjuvstarta, jag såg det. Nej, nej, nej. De var inte tjuvstarta. De väntar på din smäll. Jag sa det ska vara ordning. Det ska vara reda. Ingen gör någonting innan kapten Kaboom har sagt sitt. Eller my little petit. Nu ska det bli fint här! Var vi rädda nu? Ja, det här kommer att bli kanon! Yeah! Kör!
Okej, kör, kör, kör. Bra start, hörni! Var det verkligen det? Oh, bra! Lite högre upp nästa gång. Spänn vågen ordentligt, Daniel. Du måste spänna vågen mycket mer. Ah, nej, fast. Ja. När Linda skjuter, det ser ut som hon aldrig har gjort något annat. Nej, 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 exakt. Hon bara så, ah, nu är det dags igen. Exakt. Nu är det nära. Nej, vad nära, Anders. Nej, kom igen, Daniel. Fan, det var nära. Daniel sätter första! Daniel! Just det, var de som vann den här fick börja med, var det en nyckel eller två? Det var någonting de fick fördel av. Ja, de fick försprång, kom ihåg. Ja, två, då fick de nycklar av en slag. Nej, vi laddar dem snabbt, vi laddar dem snabbt. Spänn ordentligt där nu, Daniel. Fokusera dig. Bra! Bra, Linda! 1-1! Okej, kom igen. Nej! Nej! Alltså, ser du hur nära det? Den sitter ju fan på utsidan. Det var ju typ där vi torskade. Jag var så jävla rutt på det här. Brorsan, du vet inte vart du sitter någonstans. Jag tror jag sätter den här. Kolla. Jag kommer ner, Daniel! Daniel! Nu kör jag! Fattar du vad det betyder? Den, vi tog... Ja, vi var ju med en hacka. Spänn bågen! Nej! Nej! Lugn och fin, lugn och fin, lugn och fin, lugn och fin. Okay, så de fick någon slags fördel. Jag tror att de fick börja med typ två nycklar eller någonting. Ja, jag kommer ihåg. Jag kommer ihåg att vi hamnade efter i alla fall. Ja. Men sen var det dags för SL. Låst i fängelsehålan. Och fångvaktaren Yvette. Det där glömmer vi nu. Nu är det fokus framåt som gäller. Ja. Och här ska jag ha två stycken som är bra på att samarbeta. Och den kanske största utmaningen, att hålla tyst. Är det här vår? Eller? Är det vår? Eller? Känner du att vi har bra... Bro, vi kan samarbeta. Ja, men vi kan inte, vi kan inte hålla käften, alltså. Allt vi har gjort har tagit oss allt vi gjort. Ja. Allt vi för det här ögonblicket. Ja. Ni kommer att... Jag ska också han. Han står där i vägen också. Han vägrar att flytta oss. Vi har riktigt... Fem utmaningar här inne. Inte bara en. Ni måste klara tre av de fem för att få nyckeln. Okej, glöm inte det där grabbar helt till. Shit, hur ska vi kunna hålla? Gillar du inte utmaningar där då? Nu kör vi, nu kör vi. Det ska vara helt tyst den här gången. Okay, alla, det är första gången. Klara, färdiga, varsågoda. Det är det första utmaningen. Vi måste bara säga att det står ju så här tyst om och så räknar ner. Vi trodde att vi var tvungna att vara knäpptysta hela tiden. Tills att typ Linda och Gunde skriker att så här, ni kan prata emellan. Ja, exakt. För vi var tvungna, vi trodde vi skulle ha käften hela tiden. Oj, vad han... Grabbar, ni måste vara lite mer tysta. Det går nästan över decibellen här. Ja, det där är den decibel man ska... Så om det går upp, då har vi torskat. Så vi måste liksom göra massa utmaningar i tystnad. Mm. Försök korka upp champagne i tystnad. Ja. Försök göra det. Och här fick vi prata. Vi är två åsnor. Vi höll käften och skakade hand och grejer. Men bro, vi har ju varit på Spybar förut. Vi öppnade flaskan förut och ljudlöst. Bra, godkänt! Och då du bara här, varsågod. Jag såg direkt. Det kommer äcklig jävla grej man ska äta. Jag bara, bon appétit brorsa, jag gör det chef's table. Uff. Alltså, jag tror inte ni förstår hur äckligt det här var. Det där var så vidrigt. Nu håller den på att slå över. Var lite försiktiga. Och den var fett stark. Ja, nej, det var ju 3 liter tabasco i den där. Alltså, det var så äckligt. Alltså, jag får kvällning när jag ser det. Jag älskar du också, fejka skada så här. Det var så äckligt. Och, nej, vet du vad det sjuka med det här var också? Vi kan ta det i löpande, vänta. Tyst. Det är godkänt! Bra, ni får prata emellan, men ni måste vara tyst. Alltså, den där var så vidrig och så stark och så riktigt det var kaos. Nu måste ni vara tysta igen. Det här var fett svårt för mig. Försök inte
Försök att klämma ihop ballongen lite. Kolla, jag försökte öppna upp den där för att få ut luften. Och då, jag vet inte om det var någon som sa såhär, gör inte så. Men sen, ja, det visade sig att det var så man typ skulle göra. Kläm ihop ballongen. Bra. Ja, vi skämde ut oss. Ja, men bro, fan. Nej, det är inte godkänt. Och tänk att samtidigt som vi gör det här, det brinner i våra käftar. Vi äter den här skiten. Ja, fy fan, vad äckligt det var. Min mun är på att sprängas också. Ta upp de två spelkorten. Åh, fy fan, det är det värsta jag vet också. Ni är lite för hastiga där. Var försiktiga. Absolut. Vi hör av oss. Försiktigt, bra. Jag älskar hur jag står och samlar damm. Jag lägger mig ett längre på dig. Det är riktigt teckentolk. Det är som du ett melodifestival, det finns en teckentolk som gör sig bak. Det här är äckliga, så alltså, äckliga larv i den här skiten. Ja, ni är klara, kom! Kom ut, kom med dig, min kille! Här är du svinrädda. Ta den där jävla! Ta den, jag var inte jävla rädd! Jag bara, ta den bara, ta den bara! Alltså, vet du hur rädd jag blev när den här skiten åkte ut? Ja, det var sjukt. Har ni tagit med nyckeln? Det är så viktigt! Bra med tid också! Fan, vad bra, kolla tiden! Vad åt vi för något? Vi står på att spy samtidigt. Ja, fy fan, min mage var kaos efter det. Min mun! Och jag bara känner, det är typ... Det luktar av det! Jag kan säga att jag har ätit grejer i mitt liv, alltså, men det här var på en helt annan nivå. Det brann i min mun. Men det känns som det sprängs i käften. Det är liksom nyårsafton och fyrverkerier. Till höger, till vänster, till upp och ner. Och sen så liksom, medan jag höll på att spy, så tänkte jag, just det här ska komma ut också från andra hållet. Och det kommer göra ont förmodligen. Och det ser inte fram emot. Det var den stridsmoralen som kom till nytta. Stridsmoralen är på plats. Ja, nu drar vi vidare. Det kunde också ja, det gjorde vi bra. Det ska vi ha. Respekt, respekt. Borsan, där vi levererade. Det var en fantastisk teckentolk. Ja. Okej, vi går vidare. Ja, som ni vet så är ju fortet ett gammalt fängelse. Och fångvaktarna, de brukar ha bilder på fångarna. Och nu ska två av er in i den här och ta kort. En ska vara fånge och den andra ska vara fotograf. Ja, jag tror det här var du och jag också. Det gäller att hålla minen. Att absolut inte röra en min allvarlig och man måste ha ögonen öppna. Och den andra avfyrar så att säga kameran. Och man måste vara helt cool på ett av tre foton. Lyckans med det, då hänger nyckeln här. Så den behöver ni inte hålla koll på just den här gången. Vilka känner sig utmanade på det här? Vilka kan samarbeta? Det känns som att vi har bra samarbete just nu. Och jag har erfarenhet med kameror. Ja, men jag vill gärna lära mig fotokurs. Ska vi inte spela på stället? Hur bra är det på att hålla minen? Du visar ju trots allt gången innan. Stoneface. Bara stoneface. Stoneface, ja. Jag älskar att du också säljer ut mig och säger, bara han, jag lovar han har stoneface. Jävlar, gå och sätt det här. Vi ska också se vad som händer med ditt liv. Så jag fan. Cylindern är på mig. Är du beredda? Är du beredda? Då tar ni nästa nyckeln, eller hur? Det gör vi! Varsågoda! Uff, det här blir riktigt nervös. Så fort han blundar eller grimaserar eller gör någonting så är inte kortet godkänt. Det var väldigt svårt där för oss också att fatta vad fuck vad vi skulle göra. Det här, jag var så, du skulle dra en massa spakar. Kolla bara hur jag är fastbänd. Jag visste så här, brorsan, antingen du kommer komma spjut mot min panna. Jag visste inte vad som skulle komma. Jag var så fucking rädd. Och jag ska inte blunda. Jag fattar att det inte kommer komma, alltså förstår du, det kommer inte blåsa löv direkt. Det kommer komma kaosgrejer. Jag måste kolla in i kameran där, eller? Här står det rör ej. Alltså din jävla mås det här, brorsan. När du tryck på det här. Alltså jag såg mitt liv gå i repris. Varför trycker du på rör ej? Jag fick tvångstanke, Ola. Det var en stor röd knapp. Det stod rör ej. Jag bara... Alltså brorsan, du pippar mig här. Jag försöker kolla upp. Kolla, han håller sig. Gud, ser du? Alltså han... Du har bra stoneface. Okej, jag skulle nog kanske inte röra den. Nej, jag trodde det var en bild att du inte fick röra mig. Det är sjuka, men kolla hur jag ser ut. Kolla hur du har fått mig ut. Jag stod röra dig. Ja, du mjöl. Jag testar dra nu bara. Är du beredd? Stoneface, är du beredd? Tog vi bilden? För det
det första. Jag har mjöl i halsen och jag håller på och bara... Och sen kommer den där brorsan. Hur fan ska... Vad var det? Var luft underifrån? Det var luft. Jag vet inte vilket bartryck det var. Men jag kände hur min själ flög ut ur min kropp. Hur ska jag inte kunna blinka där? Nej. Okej, okay, det var inte stone face. Okej, okay, nya tag. Jag drar en ny spak nu. Jag vet inte vad som kommer hända, men vi testar. Kom ihåg att du tänker att du är bara du och kameran. Oavsett vad. Okej, full fokus. Så jävla lätt för mig att säga också. Jag står och drar spaken. Man märker, du jobbar med på produktionen här. Jag kanske hade fått lite tillsägelse innan om att göra vissa grejer. Nej, din smutsiga hund. Nu drar jag. Ett, två. Nej, men du är skitlack också. Det kommer en TV. Jag tänkte så här. Jag skiter i vad som händer. Jag kommer inte blinka. Och så kommer en TV som bara stannar så där. Alltså, för att det går inte. Okej, det känns inte som att jag har lagt på mig själv. Vi ska kolla på bilden. Vi kanske klarar oss. Okej. Okay. Nej. Vi kanske klarar oss. Det är sista chansen. Vi har tagit två bilder. Sista chansen. Kom ihåg att det kommer komma något. Kan man logga ut från sin själ? Ja, gör det. Kontroll alltid lite från din existens. Jag ska gå till mitt happy place. Ja, gå till det. Tänk på något du gillar. Okej, vänta. Nu drar jag. Är du beredd? Mm. Du vet att något kommer komma. Okay. Skrik en gång så jag är beredd. Ah! Okej. Okay. Bra, de här var lite. Är du beredd? Nu drar jag. Ett, två. Fucking stone face! Bra. Vem fan är som bär det? Jag kan inte såg det så. Ge mig det! Är det stone face? Det är Stoneface! Jag bara var det! Okej. Jag undrar. Jag undrar, sa jag fucking Stoneface? Ljög jag så här på bästa sändning? Just det, familjeunderhållning. Jag måste kolla. Nu drar jag. Ett, två. Fucking Stoneface! Fucking Stoneface! Jag vill så stolt över dig. Och bror, jag tänkte att du får eld upp ditt ansikte. Jag skiter i. Det där var 100% Stoneface. Ge mig det! Är det Stoneface? Det är Stoneface! Ge mig en high five! Okej, okay, nu drar vi ut. Jarro! Jarro! Kolla på mig, brorsan. Alltså, vilket samarbete ni har. Det är otroligt. På sista så var jag verkligen tvungen att få honom att fatta att det är sista försöket nu. Det här måste sitta, annars får vi ingen nyckel. Och vi ligger efter, vi behöver nyckeln. Det sista, då tänkte jag så här. Jag skiter om de skjuter en pilbåge i min panna. Jag ska inte röra en enda min. Fucking Stoneface! Men vad duktiga ni är, jag måste säga det. Tack så mycket. Va? Nu tog jag och Linda har fått, hon kunde inte hålla sig, hon tog nyckeln direkt. Nej, vi ligger under här. De har en nyckel med oss. Ja, men exakt. Jävla pilgrina. Okej, och sen så gjorde Linda en sen. Hon slaktade dem och simmade med krokodil och grejer. Vill ni se saker som inte berör mig att bära, kolla på hela avsnittet. Kolla på hela avsnittet då. Det finns på TV4 Play. Men vi vill också bara säga, för det är svårt för oss att kommentera om när vi inte var i cellen. Liksom. Så här så reagerar vi bara på det vi gjorde, obviously. Så vi tågar vidare. Ja, välkomna till Fortets hotell. Och som ni ser, det är ett femstjärnigt hotell. Grand Boyard Hotel, men det är inte optimal service här, så här får man sköta mycket av väskbärningen själv. De ska in i hissen och när man har fixat alltihop väskorna i hissen trycker man på knappen så landar nyckeln ner. Jag känner att jag har ju turnerat hela livet, så hotell är både bra och dåliga hotell jag har bott på. Och jag har kastat mycket bagage i mina där. Okej, det låter som en cell för dig, Janis. Är du beredd? Kör vi! Ta er den fjärde nyckeln nu! Kör vi! Kom igen, klara, färdiga, varsågod! Hela vägen in i kaklet, kom igen nu! Kom igen, Janis! Hela vägen in i kaklet, det är riktigt ekerör, en frös. Materialare. Det är lugnt och fint bara, ta en lugn sekund. Ser du här? Ser du väskorna? Jag ser väskorna. Okej, jag ska in. Vi ska in igenom den där centrifugen! Lasta på, lasta på, snabbt! Alltså, det går ju, när jag ser på det i efterhand så känner jag att det går ju jättefort där. Nej, alltså jag vet att det här var tuff gren. Ja. Men jag vet inte vad man ska göra. Man bara ska skicka in allt och bara snurra runt det. Jag tror bara att hemligheten är att bara mangla, direkt eller? in med allt och sen ta det ut till andra. Så jag vet inte fan. Ja, vet du, vissa av de här väskorna, vet du hur mycket de vägde? Tempo, ni tempo! Kasta in grejerna bara! Du vet vad man ska göra. Bara köra. Kom igen, bra! Han lastar in allting direkt. Ja, bra. Tempo! Ja, grejer gick sönder också. Läck nu igen. Och jag visar hela mitt arslag som den svenska folket. Kom igen, Anis! In och tryck ut väskorna! In och kör bara! Bra. Bra. Okej. Okay. Ja, kom igen! Eller jag tror inte han har tid att snurra.
Säg gå av något. Ja, sen börjar den byta håll. Ja, just det. Och hela mitt arsle syns för svenska folket. Elis, kom igen! Försök att ta en väska i taget och gå ut och bara kasta ut dem! Alltså det är ont det här gjorde. Men när man är där, du vet. Mm. Det, man är så tävlingsriktad att jag vill lyssna. Jag skiter om alla ser min röv. Jag måste klara det här på något jävla vänster. Jag måste bara säga, vet du vad jag bara tänkte nu när jag såg? Undrar om man hade kunnat ställt en väska på varsin sida om den där. Så att den liksom fastnar i den där. Hade den kunnat snurra fram och tillbaka då? Nej, alltså det finns inga fuskerier man kan göra. Nej, det utan det måste bara smasha. Men hur snabbt gick den här? Det gick fort. Det ser enklare ut än vad det här. Det gick inte att stå upp. Det gick inte att hålla balansen. Och sen började den byta håll och grejer. Det var kaos. Kom igen! Gå ut, sätt dig i fugen! På andra sidan och ta ut väskorna en och en! Det var så bra. Men sen när ryggen kommer iväg. Kom igen! Ja. Det är så jävla ont. Jag fick så jävla lårkaka av den där kanten också. När jag slängde ut det där. Fånga väskorna nu, kom igen! Fånga väskorna! Ja, de har den snurren. Nu, bra, bra! Och allt i kömmen. Kasta in i hissen så länge. Bra där! Bra, Fånga! Kom igen! Nej! Kom igen! Släpp på! Ja, jag måste kika ut honom. Han är det för lite kvar. Banka på honom. Kom igen! Anis, kom igen! Kika, ingenting där. Kom ut! Kom ut! Kom ut! Men den här var fett. Alltså den var så tuff. Alltså, jag vet inte, jag blir lätt illamående när saker snurrar. Nej, det snurrar så mycket snabbare än man tror. Och jag blir så lack för att vi behövde den där nyckeln. Och Linda hade precis slaktat en cell och briljerat. Kom jag här och visa röven nu. Kom jag här och visa röven nu. Bra jobbat, Anis, bra jobbat. Jag var i sista sekunden då. Jag kände mig smart. Nej! Tills jag ramlade och landade med stjärten på en resväska. Nej! Då kände jag mig som mindre smart. Det var ett bra försök, men det räcker inte. Vi får ta nästa istället. Vi kör vidare. Vi hade fått något gratis ändå, jävlar. Det är riktigt bra. Vi har fått något gratis ändå. Det är jättebra support. Det här är bra. Så i det här läget så ligger vi fett mycket efter. Ja, vi de har dubbelt så mycket nycklar. Ja, sjukt. Ja. Här ska vi ha en från vardera lag som är sugen på en ny utmaning. Jag kan köra. Du kan köra. Det är bra. Ja, vi kör. Vi kan också berätta att han skidåkaren Anders, han hade ju också sprungit in i en vägg i en bana. Så att han fick ju ett jack. Så att nu är de bara två, han var ju tvungen att lämna. Så de är ju bara två och vi var ju tre, så att vi var ju tvungna också att i vissa då moment när man kör flera delar ner oss. Det ska väl också vara så här, det är väl typ förbestämt vem som ska göra vad. Det här är lite för show igen. Jag tar den. Ja, exakt. Men de har ju produktionen liksom. Men nu är de också bara två. Så vi kommer komma till grenar där vi måste typ en få stå över för att vi inte kan vara tre som kör. Det är en ganska enkel övning. Ja, det handlar om... Men nu när jag tänker på det, varför gjorde inte du den här? När det var liksom, när det handlade om ben och buggar och squats och grejer. Nej, och grejen var, jag tror att du precis hade gjort också den här centerfield. Ja, den jag här. Vet, slut. Ja, nej, ja, den här, jag hade slaktat honom. Ja, vi skickade in vår svagaste. Men jag vet inte, det var och det är bäst av tre, bestämt. Så ni kan se första gången hur pass sakta och hur fort det går. Om blott vinner den här nu, då är nyckeljakten över, för då har ni sju nycklar. Spännande, spännande. Är ni beredda? Ja! Klara, färdiga! Kör! Jag vet inte om jag kommer emot Anis, den andra. Ja, det är snyggt. Håll behåll samma lugn. Snyggt! Bra killar! Ja, sen går det fortare och fortare. Ja. Mycket bra! Och du vet, för varje sån här skott du gör, det blir till slut, alltså mina ben skrek. Oj, oj, oj! Vilka klippor! Ja, eller hur? Det här var i alla fall en... Bra Daniel, kom igen. Han håller på att ramla. Han håller på att ramla, Daniel. Där, stå bara, stå bara, stå bara. Daniel, du har här. Nu kommer en till, en till, en till. Där, ja, där, ja. Bra killar! En till, en till. Daniel var stabil, alltså. Ja, han var duktig på det. Där, ja! Ja. Hoppa högre med bakre benen, bakre benen, högre. Där, ja. Bra. Ner, ner, ner. Ja! Ja, var det först? Var det bästa av tre? Det var bästa av tre. Alltså redan här, jag var slut. Tre. Så du har fortfarande chansen att avgöra hela nyckelkampen, Daniel. Ja. Gunde, vilket lag jobbar han på? Är han med oss eller säljer in Daniel sådär? Då kör vi!
Okej, Daniel, det här är året du visar att du är grym i Fångarna på fortet. Ja. Exakt. Anders. Shit, du kämpar. Fokus. Den här bara går. 1-1. Då är det avgörande match nu. Kliv upp igen. Du är med. Sista avgörande. Kinga. Ja, mycket sportslig. Mycket sportslig man. 3, 2, 1, kör! Där är jag. Benen av där. Mina ben stängde av. De böjde riktigt. Men han har gjort det här idag när jag är 20 kilo lättare och har hoppat oändligt mycket hopprep sen det här. Så tror jag att utfallet här kan ha blivit annorlunda. Men Daniel var fett duktig på det. Ja, han var faktiskt bra. Daniel! Men det är också när man är med, det är ändå andra gången jag är med. Alltså det finns inget sämre än när man sviker sitt lag. Nej, men grev, alltså vi fick sån dålig start och de fick ju två nycklar för den här pilbågegrejen. Och vi var en millimeter från att ta de två nycklarna. Ja. Och sen så, vi hann ju aldrig ifatt. Nej. För att när vi gjorde en bana, gjorde de en bana. Så de var alltid två, sen var de tre och så bara sprang de iväg. Nyckeln från forten, helt på egen kraft. Under nyckeln, Don. Jag blev så glad för min nyckel. Jag blev så stolt för min nyckel. Kom igen, han håller på att ramla, han håller på att ramla, Daniel. I början så känner man sig som en atlet, de första två hoppen, de bara fan, det här är skitlätt ju. Men du vet, hopp 7, då känner man sig som en kloss, som en stor sten, så känner man sig. Min egen portet, oh my gosh, yes! Egen prestation, va? Och bra kämpat, Anis. Så grymt bra. Det här innebär ju då, eftersom det blå laget tar 7 nycklar, då går vi direkt på äventyren nu. Jajamän, det krävs. Och så går tåget vidare. Vi fick i oss nyckelfronten. Exakt. Nyckelsamlandet är över och det står 7-3 i nycklar. Men för att knäcka lösenordet till fortets skatt behöver de ledtrådar. Det gäller att klara utmaningarna i äventyren för att lyckas samla på sig så många ledtrådar som möjligt. Ja, då är det dags för... Jag måste bara säga, när vi hade gjort den här sista banan, då sprang ju alla, vi skulle springa iväg till vänster. Och då Gunda tog tag i mig så här. Han bara, nej, bara, vi ska gå upp. Och då visste jag, antingen det är gåtor eller jag ska hoppa mot min död. Och grejen, ni hade ju kört gåtorna, du och Linda, jag vill inte köra gåtorna. Nej. Så jag fick så jävla panik, för jag är ju riktigt höjdrädd. Och jag försökte snacka med mig, bara, vad ska vi göra? Han bara, Berra, det sitter i huvudet, det sitter i... Jag bara, håll käften, du också, jag är inte rätt på dig. Och jag hade den här tabaskon i magen också. Alltså jag var så stressad, jag var så rädd. Det är så mycket delar de har klippt bort för att vi har kommit bara hit till det här läget. För Berra att göra sitt första äventyr. Och hur känns det, Berra? Det känns mindre bra, för att uttrycka mig milt. Berätta. Jag är så jädra höjdrädd. Jag ska ta bara berätta. Då har du chansen att få en test på det nu och ett tips är ju då... Absolut. Chansen att bli skiträdd här. Nej, jag bara, det känns mindre bra. Han bara, utveckla. Vad ska jag säga, brorsan? Jag ska hoppa ner 70 meter. Jag ska förklara för dig. Jag är skiträdd. Ja, men vadå? Du har chans att göra det. Hoppa det. Absolut. Tack. Tack för din support. Och att inte titta så mycket neråt, utan det viktiga med det här hoppet är att du får den kapseln som hänger där med den fyrsiffriga koden. Jag fattar. Så det är två moment. Först ska du hitta modet att kliva över kanten. Sen ska du träffa bra så att du får en bra studs upp till kapseln. Och skulle jag vara som dig så skulle jag fokusera på kapseln så mycket som möjligt. Okay. Jag ska också att innan vi hade satte på mig de här sillen allt vad det var. Jag bara nej, jag kan inte. Till slut jag bara okej, jag ska försöka. Jag ska ge ett försök. Jag bara om jag hoppar ner. Jag tror det var det som var momentet. Ja, du bara ska hoppa. Ja, jag hoppade. Då de bara, aj, bra grann. För jag vill inte denna känslan som att man vill inte svika sitt lag. Han bara, ja, du hoppar. Sen du ska flyga upp. Du ska fånga och sen kapseln. Du ska fånga kapseln. Jag bara, nej, men det är omöjligt. Jag visste att min hjärna kommer bli limbo. Jag bara, hur många försök jag på mig? Han bara, ett försök. Jag bara, vänta, så jag hoppar mot min död. Och jag kan göra allt det här för jävels. För att om jag ändå inte får tag på henne. Han bara, exakt. Han bara, men fokusera på kapseln. Fokusera på kapseln. Och sen han bara, när jag skulle kliva. Han bara, kliv inte rakt ner. Han bara, kliv ett steg ut så att du får bra vinkel. Jag bara, jag softar med dig. Ska jag ge mig ett ridge där. Har du något besiktningsprotokoll på den här anläggningen? Ja, vi har provat och vi har kört så det är lugnt. Okay. Jag kunde också, så här köp. Lycka till. Vi behöver. Inte hoppa förrän jag är nere nu. Jag startar nerifrån. Okej. Fokus. Fokus! Gud. Oh my god! Alltså, Berra, du är så tung! Det värsta också när man hör alla, men det är så tungt, det är så grymt! Jag kommer banga om två sekunder! Softa, brorsan! Du ber hos Badr och allt du har gjort i ditt liv har tagit dig till den här lilla skitgungen. Ja, den här fransosen också. Kom ihåg och andas bara.
Det är bara din kapsel där, kom ihåg det. Jag kan inte ens kolla ner, alltså jag får panik. Alltså. Då jag räknar ner, då hoppar du, eller hur? Oh my god. Är du beredd? Nej. 3, nej! 2, 1. Nej! Hoppa, kör! Hoppa, kör! Hoppa, tveka hoppa, inte! Bara. Hoppa, tveka inte! Bra! Bra, bra, bra. Kom igen nu! Ta den, ta den, ta den! Bra, bra, bra! Du har kapsen! Det här är så panik. 13.59! Men det var väl inte så farligt att hoppa? Alltså, det, fast det jag svär, det här, det ser ut som att jag är på någon lekplats med någon liten gunga. När jag hoppade, jag kände hur min själ bara brrrr, alltså jag var så yr i huvudet också. Ja. Jag mådde så illa, jag blev svinåksjuk. Jag tror jag hade kunnat blunda, alltså eftersom att jag har hoppat alltså, en kilometer upp i luften när jag hoppade en luftballong. Ja, nej, men det där är jag efter livet. Så det, jag hade, för jag, varför gjorde inte jag den här för och du gjorde en squat? Det här var ju för att de visste att jag var rädd för höjder. Och så gulat ner med din jävla hund. Men lyssna på det. Nej, för jag vill berätta. Dagen innan vi skulle ut. Produktionen, de bara, Alex, kom, vi ska prata med dig. Jag bara, okej. Okay. De bara, hur höjdrädd är Berra? Jag bara, mycket höjdrädd. De bara, men hur höjdrädd är han? Jag bara, mycket höjdrädd. Och det är perfekt. Det kommer bli jättebra content. Skicka upp han. Och de kom ju till mig efter på kväll. Alla satt där i hotellobbyn. De bara, Berus, kommer en skuld. Det är som ska gå i rektorsrum. De bara... Du har sagt att du är höjdrädd tidigare. Jag bara, absolut, jag är jättehöjdrädd. De bara, men hur höjdrädd? Jag bara, jag är jättehöjdrädd. De bara, jo, men alltså, hur höjdrädd på en skala 1-10? Jag bara, 12. Jag bara, gillar inte hur det här samtalet utvecklas. Vad menar du? De bara, ja, men om ditt lag ligger i skiten. Jag bara, då är mitt lag, de får klara sig. Alltså, så jag bara, vad är det ni försöker säga? De bara, vi tar allting imorgon. Då, jag kunde inte sova på hela natten. Men jag måste bara säga att det kändes som att jag hoppade från en balkong. För det är ingenting som tar emot dig förrän i slutet. Det var katastrof. Och nu har jag fått den här nygga. Jag kan inte ens kolla för att jag ska se det här numret till dig. 13.59! Jag hörde 15. 13.59! Hur kan du höra 13.59! Hur kan du höra 15? 3. Det är 3. 5. Mina juveler håller på att gå av här. Ja, just det. Du har ju inte en siffra rätt. Det är ju det här ska du vara. Det kommer nu! Mitt hjärta. Mitt hjärta. 59. Och här. Kära Berus Bro, Bander. Jag svär, om du inte har swishat mig pengar. Alltså att du inte skäms. För din existens. Jag skäms. Jag ska berätta det. Alltså jag blir lagd. Lyssna mig. När jag står här, okej, okay, i den här hettan. Vad ska du säga till mig? Lyssna mig. Vad ska du säga till mig? Jag står i den här hettan, okej? Okay? Jag håller på att smälta bort. Vänta 40 minuter på att han ska hoppa. På det, jag har varit på ett stand-up-turné i en månad. Jag har inte sovit på 2-3 dagar till nu. Jag inte sovit utan uppe, du vet. Så jag står där och väntar. Till slut det kommer, så jag är helt någon annanstans. Och sen rätt vad det var för sent. Och brorsan, ångesten som kom i mig när den där sprängdes. Och jag insåg att Berus Badre hoppade i onödan. Kolla Gunde också, kolla Gunde. Han var nej! Och okay, du kan ju berätta, för det var så här, det var ju någon markering så här. En vit lapp här, en vit lapp här. Det betyder att du ska lägga koden här. Den här snubben, han är inte ens varit utanför tullarna, han vet inte hur hänglås funkar. Han har lagt koden en rad upp och sitter och rycker i hänglåset. Och jag sitter där, jag hänger på en snara, mitt liv hänger på en liten skörtråd. Och jag har hjärtklappning, mår illa och kommer kräkas allt möjligt. Och den här fucking grejen brinner inne. Ja, nej, du har en upp på mig, så mycket kan man säga. Nej, jag vill inte ha någon en upp eller en present. Jag vill ha pengar nu. Någon ska stå till svars. Någon ska betala mig. Och det är inget snack om saken, brorsan. Jag vill inga 10 likes där på en present. Inget sånt där. Alltså, det är 4 pers. Vi kan inte få upp en hänglås. Alltså, det var tur att jag hängde i luften, alltså. Där, det är swing att vänta bara. Ja, det var mörkt. Det var lite roligt. Ja, alltså, vi går upp där, min själ, den bara, nu jag bara, kör hem mig. Jag har sett tillräckligt. Kör hem mig, det är inte kul längre. Jag hade bryt. Jag vill lägga kodordet när man inte vill mer. Oh, nej, det här var det efterblivna som jag hörde med om. Nej! Kolla Gunde. Gunde, alltså inne jag garvar samtidigt. Och kolla på mig, nu har jag börjat inse vad som händer. Jag bara, vad gör de där? Varför säger han nej? Det var väl bra, eller? Du börjar ställa in den underifrån. Ja, men jag fattar inte vart den skulle vara. Tycker inte det där var markerat, Anis? Jo. Ah! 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 Jag hade 70 svordomar som de klippte bort från det här.
Jag bara, han är ett jobb! Ett jobb! Nu är jag nere vid er. Från att de körde ner mig, jag svor hela vägen ner. Men också, varför skötte jag hänglåsen? Det är jättedumt. Varför var inte någon vuxen där? Varför var det inte någon myndig som kom in och bara, nej, du gör fel. Varför kommer han nu? Linda åtminstone, gå in och ta över, säg någonting, gör någonting. Kämpa tappen, Berra. Berra, det skets ändå! Du hade en uppgift. Har du hört den där förut, eller? You had one job. Berra har gjort fel! Åh, herregud. Sen... Jag hoppar mot min död. Herregud. Va? Herregud. Du får ju ett hälsa. Alltså, jag skämde så mycket. Och du bara, ditt lökiga svar. Du var så här. Tappen jobbar där. Nej, du kämpar Tappen där. Det ska du ha. Du är ju fantastiskt. Det var inte dig, det var mig det var fel på. Och käften med det! Vänta tills jag kommer ner! Och de har stängt av de här fucking kamerorna! Vänta bara! Jag ska örfila er allihopa! Jag var så lack. Och Gunde bara, nej! Berra, du hoppar helt i onödan. Men Gunnar, han säger nej. Han garvar så han bara, nej! Ja, men... Han får lite fokus, va? Alltså, vad är det som händer? Jag hoppar mot min död. Mirakulöst överlever. Och sen kan Anis inte öppna hänglåset. Nej! Berra, förlåt. Det var det jag sa. Bro, vad var det där? Jag bara, ge mig kameran. Jag bara, Berra, förlåt. Nej, brorsan, det ska bli rättsliga åtaganden. Vänta bara. Det kändes som att mitt liv försvann i min kropp. Det var inte lite kul också. Nej, det var inte kul. Det var ofokus. I part igen istället. Du var helt. Yes, jag kunde bara, det var ofokus. Alltså, han också jagade mig hela fortet. Bara, Berra, fokus. Han bara, det var ofokus. Att han ens involverade mig i det här ofokuset. Okej, och sen var det dags för final. Vi har tre ledtrådar, tre nycklar. Mm. De har en ledtråd med sju nycklar. Det innebär att vi måste veva upp fyra jävla nycklar. Men ledtrådarna är mer värdefulla än nycklarna. Ah. För att ledtrådarna tar ju dig närmare det här sista ordet. Ja, det enda bara, de får ju mycket mer tid på sig. Ja. Försprång som fan. Och här var en utav oss tvungen att steppa aside. För att de var en man kort. Ja, vi drog stickan. Ja, då kommer vi göra det bild. Nu står vi framför allra heligaste på Hortens skattkammare där allt ska avgöras. Ja. Men innan vi kan börja med det så lär vi ju se till att det blir sportsligt rättvist. Ja. Så en stickdragning här, den kortaste stickan står över skattkammaren från det röda laget. Jämför. Jag står över. Linda har kortaste stickan, ledsen. Du får stå med magneten. Och det ska också tilläggas, det syns inte så mycket när vi reagerar så här. Ni måste se hela avsnittet, kolla länken i beskrivningen. Men Linda var mycket viktig i vårt lag. Nej, alltså hon bärde vårt lag på sina axlar. Ja, alltså hon där när hon blev trådsbiten när hon skulle åka på två brädor på hon var snabbare än en golvläggare. Alltså hon var maskin rakt igen. Hon gjorde inga till skillnad från mig. Hon gjorde inga misstag. Hon var mycket snabbare. Alltså hon var felfri. Hon var felfri. Problemet var bara det var den här pilbågsen i början som satt oss i skiten för att hon fick två nycklar. Ja, hörni, det här har ju varit en dramatisk dag på många sätt, men nu är vi alltså framme vid skattkammaren. Ja, men det röda laget ligger ju rejält under i nycklarna, så det här kommer ju att ta er en hel del tid. Jag ska också öppna här så att ni kommer åt skatten, för ni vet, när hon vrider på tigerhuvudet, då kör vi igång, och då får ni sticka in. Är ni beredda? Ja! Ni vet, vrid på tigerhuvudet! Kör! Det är bra, Berra, leva! Spring, inget tittande! Kom, du vevar den där. Den här. Kämpa. Berra, du är maskin. Det är som att du aldrig har gjort något annat. Här, det här vevandet, för det första, den var så trög. Nyckeln gick så fucking långsamt. Och det enda jag tänkte på, det var så här, om min arm går av, den får gå av. Kolla den här, den är redan färdig. Så börjar vi. Skrapa fram ordentligt med pengar. Ta med så mycket ni kan. Fan, vad ser du? Jag hade inte så att du fortsätter. Fortsätt. Vi har en. Se till om du vill byta. Jättebra, där fick du mer än mycket, Margot. Härligt. Kolla de här, från picknickparken. Samla på så mycket du kan, Daniel. Det är så jävla bra, Berra. Det var en nyckel kvar nu. Som du vevar, Berra. Kämpa, Berra! Vi startar! Det roliga är att de klipper ihop det, men det var länge jag stod och veva. Vi stod och veva, eller jag stod och veva för mitt liv. Ah! Kör!
Kör vi! Ta nycklarna bara. Ja, det är bra. Vi är neråt. Här var vi snabba som fan. Ja. Skicka din nycklarna fort som fan. Kämpa på. Nu fyller vi. Kan du hålla dina händer så lassar jag på dig. Och håll dem så längs med. Kom igen och rapsa nu. Bra att bära. Det var också, det vi inte fattade, det här gallret, det var smalare underkant och på övre delen var den bredare. Alltså jag hade sådana blåmärken i armarna, jag bara tryckte mina armar, fick inte ut dem knappt. Sen i slutet insåg jag att vänta, om man bara gör så här, då får man bättre grepp. Där, kolla, smal in. Bra, Margot! Kör vi. Bra, Annie. Bra, in nu. Kom, Anis! Jobba! Vi visste också hur långt efter vi låg. Alltså, och när man hörde deras smälla. Ja, när deras smäller, då betyder det att sätter de bara koden, då är det klart. Alltså de listar dem ut gåtan. Ja, gåtan. Och grejen är att vi har lastat ett varv i våran kista. Och deras smällde på våran första. Det enda jag tänkte, det var att vi ska köra in i döden. Om våra armar ska gå av, vi ska då ska gå av. Och här handlar det om att du måste hitta ordet och ordet passar antingen innan eller efter ledtråden. Exakt. Så de har ledtråden hus. Så det hade kunnat varit vagn. Eller husvagn. Alltså så. Det är som hans kostymer. Men det var inte bra. Jag visste lämna det. Jag har framme. Fördelen här är att vi hade ju fler ledtrådar nu. Ja. Har jag för mig. Det var någonting som. Jag har framme. Men nu offrar Margot sig för att de får en extra ledtråd. Då fick jag ännu mer stress. Ja, exakt. Fort som fan. Yes. Ropa på mig om du har missat det. Nu borde det fan räcka, alltså. Kolla på de här. De är liksom så långt fram. Det här är ordet. Där smällde våran. Ja, vi ligger långt efter. Men David, tänk bara. Tänk. Och här måste vi avbryta. Exakt, för att vill ni se mer hur det gick i slutet? Ja. För att gå in på TV4 Play. Vi får tyvärr inte visa hur det här slutar utan TV4 vill självklart att vi kollar på TV4 Play. Så gå in där och se hur det slutar så kanske vi kan diskutera utfallet. Då är vi igång i slutet på januari när vi är tillbaka med det. Exakt. Men det är där vi kommer att avrunda dagens video. Tack så mycket TV4 för att jag fick ta med min persiska bungyhoppande vapendragare till fångrapportet. Vi ska göra, vet du det, ersättningsanspråk och göra fördelad bouppteckning nu. Och vet du det, för det här överstökat. Det kommer vara en kille som möter dig, André. Han tar över all kontakt med dig. Men det var väldigt kul med det, att du var med. Det var otroligt. Alltså. Det var ska vi göra det här igen? Någon gång i future, Jenny. Vi får se, om du vill. Och då vi ska gå tillbaka och göra alla de här grejerna felfria. Ja, men då gör man ju andra grejer. Liksom. Ja. Min förhoppning är att, för när jag gjorde första gången vägde 150 kilo, andra gången vägde 130 kilo, nästa gång jag ska väga under 100 kilo. Mm. Men det var jävligt kul och det var ju så här, jag måste också säga så här, man har ändå haft en bild av så här hur det där fortet ska vara. Och jag tänkte att när man åker dit, oftast är det mycket grejer så här tv-filmat, att det kanske är så här, är väldigt annorlunda det som syns på tv, men det var väldigt exakt så som man tänkte sig. Ja, det är lite mindre än det man förväntar sig. Ja, det är lite mindre, men känslan alltså, är likadan. Ja, det är verkligen. Det var jävligt faktiskt, det var en fet grej för att göra. Ja. Men vi hade väldigt kul. Otroligt. Och vi hoppas att ni tyckte det var kul att vi reagerade på det. Prenumerera på kanalen om ni inte har. Tryck på ringklockan så ni får notifikationer. Följ oss båda på Instagram, med Anders och mina ätbjörs bandre. Tack för all kärlek. Tack för all support. Och vi ses. Nej, vi ses. Mother Baba. Hej, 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 hej då. Okej, okay. Buggy jump.